Sysslar väl nu bara med internfotboll då? Kan man anta. De tog inte ut honom ur en bur för att sätta in honom i en annan kanske. Vi hade ju en tävling där vi eftersökte de tre skyttarna för Italien i VM-finalen mot Tyskland i Spanien 1982 då Italien vann med 3-1. Vi gav er Rossi. Och, men ni ska få de andra, men först vill jag ha kontakt med Patrik Havlitsa från Mölndal, Göteborg, för övrigt Mölndalsvägen 5. Hallå, hallå! Hej Ingvar! Hej! Ja, det ligger ju i Göteborg egentligen, Mölndalsvägen, vet du. Ja, var ligger femman? Du, är det nära Korsvägen eller är det bort mot Mölndal till? Femman, det är väl det Inge som har nu i Bologna, va? Ja. De säger i öronen här att vi är tidsnur nu så vi kan inte hålla på och tjata för länge. Vi får väl göra det efteråt då. Ja, vi kan väl åka ner och titta på VM-finalen eller? Ja, vi kan göra det. Det var det jag vann eller? Ja, det och bollen, men den håller jag. Ja. Du, vilka gjorde bollen? Det var Rossi, Tardelli och Altobelli. Då ska vi titta på om det där stämmer. Här är Hägerfors. En kvart senare. Tardelli, ni minns kanske hans maniska blick efter det här målet. Marco Tardelli. Altobelli kom in som avbytare och gjorde elegant 3-0 till Italien. Ja, och det du vinner är den här bollen. Kom upp nu, Klabbe, får vi se vad du har för känsla. Det är inte mycket. Och vilken studs det var, den här du. Vi håller på till klockan 23. Jag tar den så kan vi sluta nu. Då säger vi tack för oss för idag. Imorgon är det TV4 och sen är vi tillbaka nästa dag. Och Hansson är tillbaka 23:10 imorgon kväll. Hej så länge. Ett mål för Italien. Di Biagio. Och det här gör han ju elegant. Vi är 2-0 till Italien. Sändningarna från VM i fotboll sponsras av Svea Ekonomi, Felix, OLV och Expressen.